Det är ganska mycket folk där. Många ungdomar. Jag sa att det var typ 27 som skulle passa. Ja, Middag, eller? jag tyckte hon sa det. Vi gör en bil upp. Någon som har tagit den. Mm. Någon som har tagit transporten. Det är en överraskning. Vi ska också starta idag. Något. Ja, ska inte Elin på en dressyrtävling snart? Nej, hon bagnar ju. Fick du med någon att skytta så?